Du har ju inga egna barn. I och med att när du fick hiv så var det kanske inte så lätt att skaffa barn. Men hur ser det ut idag? En hiv-positiv kvinna kan alltså föda barn idag. Det finns inga som föder hiv-positiva barn i Sverige idag. För det är så att man screenar alla mödrar. Och det betyder att man kollar om de har HIV. Det blir alltså inte tvångstest, men de kollar automatiskt alla gravida kvinnor i Sverige. Och upptäcks det då att man har HIV så tas barnen med kejsarsnitt. Det ges under några korta veckor till barnet en kortare bromsmedicinsk behandling och mamman får inte amma. Och därför så har vi inga hiv-positiva barn som föds i Sverige. Sen kan det ju vara så att det kommer från andra länder som kommer så sent så att de inte har hunnit. Och om man pratar om hur ser det ut för papper då, för en man som har hiv? Det finns det finns en metod som heter PureSperm-metod som har gjorts av en läkare uppe i Stockholm, P.O. Persson, som också fick vårt pris för sin fantastiska engagemang i HIV-positiva män och kvinnor för den delen också. Men den metoden gör att man tar mannens spermier, tvättar dem i en sorts tvättmaskin och centrifug där hiv-viruset separeras ifrån den friska spermien. Det ligger aldrig inne i själva spermien utan det är utanpå. Sen får kvinnan då insemineras med mannens spermier. Så att man kan alltså få en familj ändå. Det är också fantastiskt att det går. Ja, det är jättefantastiskt. Nu är det så, tyvärr så att vi bor i ett avlångt land. Och landstingen, jag bråkar mycket, jag tycker, om man nu får vara lite politisk här, jag tycker att alla ska ha lika rätt till lika vård oavsett om man bor i Norrbotten eller söderut. Så tyvärr är det så att just nu är det bara stockholmare som har tillgång till den här metoden och det tycker jag är fel. Och det är en av de sakerna jag jobbar för i Sverige så att säga. Det är inte rättvist. Nej, livet är inte rättvist, men jag tycker att vård och självklara grundläggande rättigheter som mänskliga rättigheter som det här är ska man ha rätt till oavsett var i landet man bor. Det ska inte handla om besparingar för att det och det landstingen vill. Jag tycker att hela landstingen ska förstatligas. Skrota landstingen och se till att alla får lika vård. Nu är jag riktigt politisk här, men det är min roll. Vad är hepatit C? Det är alltså hepatit C är en intravenösa missbrukare får hepatit C av smutsiga kanyler och delade sprutor. Och det är någonting som HIV-Sverige jobbar för, sprututbytet. Och det är för att i Malmö och Lund och nu Helsingborg öppnar upp för sprututbyte. Där så får man byta sin smutsiga spruta, så där behöver man inte dela spruta. Men i Stockholm är det en massa landstingspolitiker som säger nej och så. Och jag tycker att det är varje människas rättighet att den dag man lägger av och missbrukar ska vara en självklart rätt för att vara frisk. Varför ska det vara skillnad på var man bor i landet? Och om man har hiv och hepatit C också, hur påverkar det varandra? Alltså det är inte bra. För levern bryts ner av våra bromsmediciner. Det är inte lite mediciner vi tar. Även om det inte är lika många som det var förr. Men levern bryts ner av mediciner för levern är vårt reningsorgan i kroppen. Och då är det inte så bra att ha hepatit C så de vill ju helst behandla den. Och jag har ju lätt förhöjda levervärden. Och de håller ju koll på den för att jag vet att jag måste göra den här interferonbehandlingen som är en lättare, det är som en cancerbehandling. Men alltså ursäkta mig, jag låter skittöntig nu men det är så här att jag vill inte tappa håret. Det är fåfänga. För att många gör det. Alltså det kommer ju tillbaka men kanske inte allt men det blir tunt och stretigt. Det räcker med att man inte har så mycket nu liksom. Det är nog ingen som vill tappa håret. Fåfängan, det är det som gör att livet är värt att leva. Så länge man är fåfäng brukar jag säga, då har man också hopp om livet. Hur tycker du ditt liv har förändrats sedan du fick hiv? Ja, hemska tanke, men det är faktiskt så här att det har berikat mitt liv samtidigt mitt i elände och misär. För att jag träffar så otroligt mycket människor som jag kan ge hopp. Som jag kan driva deras frågor och det är jag bra av. Jag mår jättebra av det. Så för mig så säger inte jag att man är hiv-smittad för jag tycker det låter så negativt. Jag använder gärna ordet hiv-positiv. Jag brukar säga att jag är positiv i dubbel bemärkelse. Både till livet och hiv-positiv.
Vet du hur HIV-virus överförs? Vid sexuell kontakt, vid slemhinnor, blod. Sexuellt umgänge eller via blod. Via sex. Inte helt 100 faktiskt. Ja, den kommer på sex. Ja, det är väl via blodmix. Via sexuell kontakt. Öppna sår. Och blodsmitta. Men det ska nog krävas rätt mycket för att man ska bli smittad. Ja, det överförs väl via sexuellt umgänge och via blod. Blod till blod. Tycker du att HIV-spridning bör kriminaliseras? Ja, definitivt att det ska vara så. Ja, det tycker jag. Ja. Nej. Jag vet inte, men jag tycker personen som har det borde meddela den man har sex med. Ja, jag tycker i alla fall att man ska... Men det finns ju smittlag på den, tror jag. Eller det gör det ju. Nej, alltså det beror på. Det beror ju på om man liksom smittar det medvetet. Då tycker jag man kan straffas, men alltså annars, om man inte vet om det, så tycker jag inte man ska göra det. Om någon medvetet sprider HIV så borde det absolut vara straffbart. Det är inget roligt såklart. Det borde inte vara tillåtet att medvetet göra det. Jag menar, ibland så händer det olyckor, så är det, men... En människa som har HIV ska inte kunna sprida vidare med sexuella kontakter och sånt. Har du HIV-testat dig någon gång? Ja. Nej, det har jag inte. Ja. Nej. Nej. Ja. Nej, jag har inte gjort det än, men jag skulle vilja göra det. Nej, det har jag inte gjort. Och du? Jag ville göra det och då sa de så här: det behöver du inte.